migrationspolitik avslutad. Kammaren övergår då till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraternas svar på interpellation 209 av Larry Söder, Kristdemokraterna, angående inrättande av ett testamentsregister. Ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Larry Söder har frågat mig om jag avser att verka för att regeringen lämnar förslag om att inrätta ett testamentsregister hos Skatteverket. Syftet med ett testament är att en avliden persons yttersta vilja ska kunna beaktas och bli styrande för fördelning av hans eller hennes kvarlåtenskap. Det är viktigt att testamentet förvaras på ett betryggande sätt så att denna vilja kommer i dagen och kan respekteras. Ett testamentsregister i offentlig regi är inte det enda eller nödvändigtvis det bästa sättet att säkerställa detta. Ett frivilligt statligt register skulle inte hindra förekomsten av förfalskade eller borttappade testamenter. Det finns vidare redan privata aktörer som tillhandahåller förvaring av testamenten. Den dåvarande regeringen beslutade 2012 att inte gå vidare med ett förslag av Skatteverket om att inrätta ett statligt testamentsregister. Det är dock allvarligt om det visar sig att testamenten av olika anledningar inte kommer fram efter ett dödsfall. Ett arbete med att överväga frågan på nytt har därför inletts i regeringskansliet och jag avser att återkomma i frågan. Testamenten har i vissa avseenden likheter med framtidsfullmakter. Regeringen tillsatte i somras en utredning som ska överväga om och hur framtidsfullmakter ska kunna upprättas och hanteras elektroniskt. Frågan om ett register för dessa fullmakter aktualiseras i det sammanhanget. Det finns därför anledning att beakta det arbetet inför ett ställningstagande i frågan om det bör inrättas ett statligt testamentsregister. Tack för talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Larry Söder, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. När en människa tas hem så är det en tid av sorg för anhöriga och man ska få sörja. Efterspelet kring detta bör vi kunna ordna på ett sätt som gör det värdigt och ges tid för sorg. Men inte allt för sällan så innebär efterspelet en tid av bråk och brutna relationer till nära personer. Vi har allt oftare upprättat ett testamente, vilket jag personligen anser är väldigt bra. Och att i alla flesta fall gör det möjligt att gå vidare utan krångel och diskussioner. Ett testamente är en persons sista vilja. Därför bör det på alla sätt respekteras och värnas. Det är tyvärr inte ovanligt att testamenten försvinner eller att tvister om testamentens giltighet uppstår. Om detta sker saknas verktyg för att styrka den avlidnes yttersta önskan. Det kan leda till bråk och splittring inom familjen och i vissa fall att pengar som den närmaste haft rätt till istället hamnar hos Allmänna arvsfonden. Därför menar vi kristdemokrater är hög tid att upprätta ett testamentsregister som Skatteverket är bäst lämpad att förvalta, anser vi. Myndigheten har redan ansvar för registrering av dödsfall, utfärdande av dödsfallsintyg och folkbokföring. Dessutom har Skatteverket själva uttryckt sig positivt till att hantera ett testamentsregister, vilket hade kunnat fungera som register över alla äktenskapsförord. Idag är det många som väljer att förvara sina testamenten i bankfack, hos advokat eller bouppteckningsföretag. Men det innebär inga garantier för att testamentet faktiskt kommer fram vid testators död. Advokatbyrån kan ha lagt ned eller så har bankfacket inte öppnats framför vittnen om banken ens tagit emot testamentet. Avsaknad av ett testamentsregister ökar risken för att testamenten förfalskas, förstörs eller helt enkelt kommer bort. Att förstöra ett testamente är brottslig handling, men risken att bli upptäckt är ju ganska minimal. Att Sverige saknar ett system för att säkerställa att en persons sista vilja innebär en allvarlig brist, menar jag, i rättssäkerheten. Detta är en fråga som har diskuterats länge, men inte har nåtts i mål. Kammarkollegiet har haft flera generaldirektörer som har förespråkat för ett register, och Kristdemokraterna har drivit denna frågan under lång tid. Socialdemokraterna har vidrört frågan, men som regering står man fortfarande utan svar på hur man vill lösa detta. Samtidigt är det en politisk fråga där vi har saknat tydliga meningsmotståndare, för jag uppfattar ändå att vi alla är överens om att det här är ett problem och vi måste lösa det på ett eller annat sätt. Jag menar att det är dags att vi försöker att lyfta frågan om testamentsregister igen och skydda den sista viljan hos en människa. Ministern säger i sitt svar att ett statligt register inte nödvändigtvis är det bästa alternativet. Men samtidigt så ser ministern egentligen samma problematik som mig.
vilket han redovisar i sitt svar. Men vad är då lösningen som ministern ser som optimal framåt? Skulle vara väldigt intressant att få höra. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Den första frågan man kanske ska ställa sig i den här debatten, det är ju att om Kristdemokraterna tycker att detta är en så angelägen och viktig fråga, varför genomförde ni inte det då när ni hade chansen? För det är ju precis så historien ser ut. Det var nämligen så att Skatteverket lämnade ett sånt här förslag 2008. Då satt Kristdemokraterna i regeringen. Sen låg det och hände ingenting med detta förslaget i 4 års tid. Ända till 2012. Och då spolade den dåvarande regeringen förslaget. Samma regering som Kristdemokraterna också satt i. Så frågan är då, varför kommer ni till oss 10 år senare att kräva att nu vi ska genomföra det som ni inte orkade göra 2012? Den frågan tycker jag att Larry Söder faktiskt ska svara på. Det kan finnas argument för att införa ett sånt här register. Ja, det kan det. Men det finns också ett antal frågor som man i så fall måste lösa. Ett centralt vägval är ju frågan om det i så fall ska vara obligatoriskt eller om det ska vara frivilligt. Och det har i sin tur bäring på frågan vilket testament är det som ska gälla. Därför att väljer man den frivilliga vägen, som jag förstår att det är det som Kristdemokraterna vill göra, ja, då innebär det att om det kommer fram ett senare testament som inte är registrerat, vilket är det i så fall som ska gälla? Är det det som är registrerat eller är det det som har kanske skrivits på dödsbädden, så att säga, när man kanske känner att man vet att man kanske bara har några dagar kvar och så vidare? Vilket testament är det då som ska gälla? Och vad är det som egentligen är den sista viljan, så att säga, i en sån situation? Ska det vara obligatoriskt eller ska det vara frivilligt? Och vilket testament är det i så fall som ska gälla? Det som är registrerat eller är det det som är det allra sista? Den frågan måste man ju ställa sig. Sen finns det ju en massa praktiska frågor. Vem ska hålla ett register? Vem ska betala det? Och vem ska administrera det och så vidare? Nu säger jag att det finns ett tillkännagivande. Vi kommer från regeringens sida att arbeta vidare med frågan naturligtvis. Mot bakgrund av det. Men de här frågorna ska heller inte hanteras lättvindigt eller hastas fram. För detta rör sig som sagt om människors yttersta vilja och det måste hanteras med stor respekt. Men vi kommer att arbeta fortsättningsvis med frågan. Men det är för tidigt att redovisa någon tidsplan för hur det här arbetet ska fortlöpa. Tack, fru talman. Tack så mycket, Larry Söder. Kristdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Vilket testamente som ska gälla, den situationen har vi ju idag. Och det är ju inget argument för att man inte ska inrätta något testamentsregister. Jag menar att en utredning kring testamentsregister får ge svar på den frågan. Jag skulle ju gärna se personligen att den som man har registrerat i testamentsregistret är det som gäller. Men det kan ju finnas olika orsaker till varför man väljer en annan väg. Och ministern har uppfattat rätt, vi vill att det ska vara frivilligt. Men vi tror ändå att det är bättre med ett frivilligt testamentsregister än inget testamentsregister alls. Vi redovisade också i mitt första inlägg vem vi anser skulle kunna ha hand om detta och vem som skulle ha ansvar för det, och det är Skatteverket. De har andra delar som gör det här möjligt och det finns andra delar som skulle ha samordningseffekter om man också hade ett testamentsregister där. Sen måste jag ändå säga att jag tycker att det är otroligt tråkigt att i varje interpellationsdebatt få höra vad andra har gjort och vad andra inte har gjort. Vi har en regering som har ett ansvar. Vi som ledamöter har en möjlighet att ställa frågor till ministern utefter sitt ansvarsområde. Det är ministerns ansvarsområde och jag tycker då att då ska man svara utefter den diskussionen som man själv har. Och uppenbarligen så har ministern suttit på samma situation i 5 år och inte gjort någonting när det gäller testamentsregister. Så tycker ministern inte att det här är en fråga överhuvudtaget, utan det behövs tillkännagivande för ministern ska tycka att testamentsregister är intressant att arbeta med. Jag tycker det är intressant att arbeta med det, för det finns människor där ute som lider varje gång en sån här situation uppstår. Och jag kan inte förstå att inte detta skulle kunna vara en prioriterad fråga för ministern att hantera. Utan man alltid tycker det är intressant att skälla på alliansregeringen som har varit någon gång. Någonstans tycker jag ministern också ska ta ett ansvar och prata med en ledamot utifrån den situationen som är idag. Jag tycker faktiskt att det är lite skämmigt varenda gång. Jag har diskuterat med ministern flera gånger i den här kammaren och varenda gång är det precis likadant. Ja, du kan titta på mig om du vill, men jag blir irriterad.
För ministern måste kunna ansvara utifrån sitt ansvarsområde och faktiskt svara en ledamot på rätt sätt. Inte alltid gräva tillbaka och hitta ansvar hos någon annan. Det är ministerns ansvar. Jag frågar vad ministern tycker är för rätt sätt att hantera en sån här situation. Testamentsregister finns inte. Tycker ministern att det ska finnas ett testamentsregister? Ja eller nej? Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Skälet till att jag ställer den frågan är för att det måste finnas ett argument kring varför ni la ner hela idén 2012. Jag tror nämligen att det finns ett sådant argument. Och det argumentet är att idag finns det privata företag som håller testamentsregister. Och som man kan, så att säga, kan vända sig till i den delen. Och jag tror att det var så enkelt under alliansregeringen att om staten då tar över den här uppgiften, då kommer vi ju att dra undan mattan för just de privata företag som idag finns på marknaden. Och det kanske var så helt enkelt att Kristdemokraterna fick vika sig för Moderaterna på den punkten, eftersom Moderaterna kanske såg till de här företagens intresse. Vad vet jag? Men det var därför jag ställde frågan. För det fanns ju ett förslag från 2008 som den dåvarande regeringen, så att säga, bestämde 2012 efter att ha legat på det i 4 år att man inte skulle gå vidare. Och jag tror att det är precis det argumentet. Och det var det jag sökte efter. Och jag ställer gärna frågan igen. Varför var det så att ni inte fullföljde processen när ni hade chansen? Är det här argumentet om att det finns privata aktörer som ni i så fall riskerar att sätta i konkurs? Sen noterar jag naturligtvis tillkännagivandet. Vi kommer att fortsätta att jobba med frågan, men vi måste då naturligtvis lösa de här mer principiella invändningarna. Nu säger Larry Söder att han vill att det ska vara frivilligt, men det ska då ändå vara det registrerade testamentet som gäller. Men då innebär ju det de facto att det kanske inte kommer att vara den sista viljan. Utan det kan finnas ett senare testamente som är den sista viljan. Och det tycker inte jag kanske är så väldigt klok väg att gå om man nu ska upprätta ett sånt här register. Men som sagt, vi kommer att kunna få fortsätta att jobba med frågan i departementet. Och vi gör det mot bakgrund dels av tillkännagivandet men också av det arbete som vi genomför när det gäller framtidsfullmakter och den utredning som sitter nu. Tack för talman. Tack så mycket, Larry Söder, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag läser det från svaret från ministern. Det är dock allvarligt om det visar sig att testamenten av olika anledningar inte kommer fram efter ett dödsfall. Jag tycker det är argument tillräckligt för att testamentsregister faktiskt ska undersökas, möjliggöras och se om det finns en praktisk möjlighet att Skatteverket kan ta hand om det. Och det är det som kanske gör mig mest irriterad. Det vill säga, ministern har samma svar som mig. Men ministern vill inte tala om vilken lösning ministern har. Utan vi som kristdemokrater har en lösning. Vi tycker att det ska finnas ett testamentregister. Och det finns flera argument för det. Jag har fått till mig efter diskussionen när jag har ställt interpellationen ganska många brevskrivare som har problematik med detta. Och det finns många olika delar som man skulle kunna lösa med ett testamentsregister. Och vi tycker att den sista viljan hos en person ska fullföljas så långt det är möjligt. Men den största vinsten med detta skulle ju vara all den bråk och all den situation som kan bli efter ett dödsfall. När man inte vet vilket testamente som finns, om det finns ett testamente eller hur det ska fördelas. Den tid av sorg som man faktiskt ska ge människor ges inte tid av sorg utan det är en tid av bråk. Kan vi på ett enkelt sätt genom ett testamentsregister hjälpa till i den situationen så tror jag det skulle vara mycket hjälpt för människor i den situationen de är. Jag hoppas att ministern tar denna frågan på fullt allvar och tar den lite längre och försöker hitta en lösning. För vi vill samma sak. Sen kan vi diskutera vem som har gjort vad och inte någon annanstans än i talarstolen. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Slutreplik, varsågod. Tack för att ta med. Men problematiken är ju bland annat den att det finns ju redan idag privata lösningar för förvaring och hantering av testamenten. Och det är klart att om vi ska förstatliga den sektorn, om vi tar över den,
då kommer vi att slå ut de företagen. Det ska man ju vara medveten om. Och det kan ju ha varit därför som alliansregeringen valde att inte gå vidare med den här frågan. Nu står vi i ett läge där vi har tillkännagivande, där vi har pågående arbete med framtidsfullmakterna. Jag utesluter då inte att vi kommer att kunna lösa också den här frågan. Men det får då göras på ett sånt sätt där vi då också knäcker de här principfrågorna. Vilket testament är det egentligen som ska gälla? Och jag tycker nog att det är viktigt att man gör allt, att man inte skapar en ordning där man hamnar i ett läge då att det faktiskt inte är den sista viljan så att säga som kommer att gälla, utan att det är kanske en gammal eller en äldre variant av ett testamentsdokument som då plötsligt blir det som gäller istället. Men som sagt, arbetet kommer vi att fortsätta att bedriva. Det är för tidigt att redovisa en tidsplan. Men jag ser framför mig att vi kommer att fortsätta att jobba med detta departementet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 209 Bladet Söder, Kristdemokraterna, angående inrättande av ett testamentregister avslutad.